Snatte, Fnatte och Tjatte på äventyr. Här möter du både nya roliga figurer tillsammans med dina gamla favoriter. Det händer alltid något spännande när vi knattar i farten. Farbror Joakim jagar som vanligt efter mer pengar och vi hamnar i det ena äventyret efter det andra. Ibland kan vi råka i knipa och det ser lite mörkt ut. Men vi har en lösning på de flesta problem. Följ med oss och upplev någonting extra. Följ med Knatte, Fnatte och Tjatte på äventyr. Kom och ha kul med oss!